Jag pratar med en indisk kille för att du sa på edgy. Jag bara, yo, you're Indian? Han bara, yes. Jag bara, babri babala. Han bara, Babri's banned in India. Jag bara, why? Han bara, it's like a Chinese company. Jag bara, oh, okej. Okay. Sen han visade mig, det stod såhär, your region is not allowed eller någonting sånt. Han bara, look, look, I'm banned. Look, look. Det är ganska synd, walla. Nu har jag Call of Duty Mobile. Han var tvärbra, alltså han körde det som att det var på dator och så. Han var skitbra på det.